gjort. Jo, men det här känns bra. Känner mig redo. Nervositet, check, highlight, poppin. Jag heter Wendla, jag är 17 år gammal och jag kommer från Malmö. Vi är på väg. Är vi taggade? Jag är jättetaggad. Jag är också jättenervös dock. Och så har jag med mig min mamma då, för att hon betyder allt för mig. Hon sa i bilen på väg dit, hon bara, ja Wendla, du kommer nog inte vara en av de bästa där. Jag bara, okej, okay, tack så jättemycket. Om inte annat så älskar din mamma att höra dig sjunga. Ja. Ja, det är ju alltid det. Ja, men vet du vad, du får sjunga hur mycket du vill för mig. Mm. Det är faktiskt jätteskönt att du är här. Är det det? Mm. Ja, men jag vill vara. Jag vill orka detta. Mm. Det är viktigt. Mm. Jag hoppas att jag kan gå in dit och bara äga görrummet. Inte liksom gå in med krypna axlar och bara hej. Nu är det dags också. Nu är det dags. Du ska kliva in. Okej. Jag vill ju också gå in dit och prestera allt jag kan och komma ut och bara känna jag har gjort mig själv stolt och jag har gjort min mamma stolt. Kom igen, ta den där guldbiljetten. Hej. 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 Välkommen. Tack. Vad heter du, vännen? Wendla Rembrandt heter jag. Hur kom du hit? Jag åkte bil. Åkte bil. Hade du med dig någon stödperson? Eller hade du... Ja, min mamma är med mig, bland annat. Vad tänker du sjunga för någonting? Jag tänkte sjunga Birds Set Free av Sia. Okej, jättebra låt. Kör igång när jag känner redo. Clipped wings, I was a broken thing. Had a voice, but I could not sing. You wore me down. I struggle to fly now. No, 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 there's a scream inside. We all try to hide, we hold on so tight. I don't wanna die. And I don't care if I sing off key. I found myself in my melody. I sing for love, I sing for me. Men Wendla, jag skulle faktiskt vilja veta lite mer om dig. Mm. Det känns som att du var så här övertaggad och Anders gick väldigt snabbt in på att du skulle börja sjunga. Yeah. Du är ganska ung. Vad känner du att du har att liksom dela med dig av den livserfarenhet du har so far? Det enda jag har gått igenom, men det som jag tänker först med livserfarenhet är att min mamma då, som är här idag, är sjuk. Och har varit det cirka ett år nu. Mm. Och hon har cancer. Det finns något fint ord för det. Men den har spridit sig i kroppen. Så den är obotlig. Oh. Okej. Okay. Så du har tagit en motgång till en motivation? Mm. Wow, det är stort. Mm. Det är det som har påverkat mig till att ta mig hit. Och det är det som gör så att jag står här idag i alla fall. Känner du att du vill göra det här nu så hon kan få följa med dig på resan? Mm. Skulle jag kunna få be dig om en tjänst? Mm. För även vilket svar vi än kommer säga. Ja. Så kan jag tror faktiskt att jag skulle vilja att hon sjöng en till låt. Okej. Mm. Men jag skulle vilja att din mamma fick svara dig. Jag vet. Sjunga den låten. Okay. Kan du till henne? Ja. Ja, gör det. Okej. Men där är... Hej! Hey. Oj, är det där mamma? Det ser som... Syrran! Syrran! Tack! Har du en annan låt på...? Ja. Jag kan sjunga Flashlight av Jesse J. Mm. Wow, kör igång! I got all I need when I got you and I. 'Cause I look around me and see a sweet light. I'm stuck in the dark 'cause you're my flashlight. Getting me through the night. Hey. Klockrent, ja. Jag vill absolut se dig i mina tävlingar. Det är det här, det är därför jag är med i Idol. Därför att jag ser att du kan verkligen utvecklas under din resa. Tack så jättemycket. Ja, men jag känner verkligen detsamma. Det är det här Idol handlar om.
Du har all potential att under den här resan verkligen kunna utvecklas baserat på det vi har sett här. Gör oss det, ja. Snygg den här. Eller hur, den är snygg. Ja. Jag tycker så här. Det är ingen snack. Varsågod. Jag får krama er andra. Ja, för fan. Lycka till. Får jag krama mamma? Kramkalas. Grattis. Vi ses i Stockholm. Hej då. I just wanna be part of your life.